välkomna tillbaka. Nu kör vi Dubai vlogg del 2. Och den här videon sponsras av Bubble Room, som precis har fått in sjukt snygga klänningar som funkar allt till er som ska vara tärnor i sommar, till er som är bjudna på bröllop. De har även brudklänningar, och de här klänningarna funkar ju såklart lika bra utanför bröllop. Och de här klänningarna funkar såklart lika bra utanför bröllop. Alltså det är ju perfekta sommarklänningar. Och det finns såklart en rabattkod att använda er av som dyker upp nu på skärmen. Så ta vara på det erbjudandet ifall det är så att ni kanske faktiskt är bjuden till ett bröllop i sommar. Eller tänk om någon av er faktiskt ska gifta er. De har skitsnygga brudklänningar. Nu har jag inte beställt hem en brudklänning då jag inte tyvärr ska gifta mig. Okej, först har vi ju den här klänningen som jag har på mig. Alltså den här är nog min favorit tror jag. För den är så himla fin i färgen. Den är liksom lite lila, dusty pink, rosa så. Jättefin urringat, jag gillar ju urringat. Och sen har den som en söt rosett här bak. Som jag tycker gör det så himla gulligt. Till det här skulle jag matcha med kanske något snyggt armband. Ska se om jag har något. Vänta lite. Alltså jag skulle helt klart matcha med något sånt här stort gulligt armband. För att göra lite mer glamorous. Så lite så. Sådär. Och sen en svart liten handväska. Då blir typ Chanel-väskan perfekt. Och sen kanske någon ring också. Vi tar på den här också. Sådär typ. Så. En perfekt look ifall ni ska på någon sommarfest. Eller vara tärna eller ja, gå på bröllop. Visst är den här fin. Och det som jag älskar med den här är att den är så flowy. Alltså det är liksom så här mycket tyg och jag gillar det. Jag ska visa nästa klänning som också är i Dusty Pink, men den har liksom en annan skärning. Så här will show you. Okej, tada! Här har vi nästa klänning. Nu ser jag, den här var inte lika ljus eller Dusty Pink. Det här var mer, lite mer mörklila. Fast den är faktiskt mörkare i kameran ser jag nu än vad den är på riktigt. Så jag klistrar in en bild här så får ni se hur den faktiskt ser ut. Den är mer, ja den är ljusare. Och även den här har så mycket härligt tyg som gör man känna sig som en liten prinsessa när man dansar. Den här klänningen tänker jag nog faktiskt ha på mig idag. När vi ska åka till Dubai Mall lite senare. Och titta på fontänen. För den här, ja det känns lite såhär Dubai. Lite såhär flowy. Tycker inte? Väldigt snygg. Så det var den. Nu ska vi gå vidare till nästa. Alltså titta på den här. Hur fin är inte den här? Nu får ni ignorera min bränna som jag börjar få som är lite så här rödvit. Men alltså titta vad snygg. Den har liksom som en sån himla fin detalj här längst uppe. Oj herregud. Vilken jäkla bränna jag har fått. Jag har typ knappt sett det själv. Men alltså titta det här ljuset. Oh my god. Okej, det här ska inte handla om min bränna utan det här ska handla om klänningen. Så fokusera på the dress. Hur snygg är inte den här? Den har det liksom som ett halsband i ett. Så du behöver inte tänka så jättemycket på smycken. Alltså så himla bra. Och den här färgen är verkligen to die for. Och vill ni ha en flowy dress, då är den här som gäller. Alltså den är så himla så här, woohoo, beautiful. Jag älskar den här. Jag tror faktiskt att det här är min favoritklänning. Mm. Glöm inte att använda rabattkoden ifall ni känner er shoppingsugna. För då kommer ni få den lite billigare också. Det är alltid trevligt. I'm bringing sexy back. Ja. Alltså hur fin. Det här är så jävla snygg och sexig. Man får liksom som en sån snygg silhuett. Det ska jag säga. Fan, jag får inte bort lappen. Och om jag får säga det själv så älskar jag den här klänningen till mitt korta blonda hår. Jag tycker det är så snyggt. Till den här klänningen, då hade jag bara kört på. Då hade jag nog skippat armbandet. Kört på den här ringen. Och sen ett par så här sjukt lyxiga örhängen. Jag har faktiskt ett par här, vänta. Jag hade typ kört på såna här örhängen till det. Såna riktiga fina lyxiga hängen så. Sen så, alltså hur läckert. Och sen den här ryggen, den är ju liksom the wow factor. Sista klänningen hör ni innan vi går vidare med den här Dubai-vloggen. Här har vi den sista klänningen. Alltså hur drömmisk var den här. Även här så tycker jag att the magic is in the back. För kolla här. Återigen ignorera min bränna. Men titta vilka så fina knappar. Oj, nu plingar på dörren.
Oh my god, it's funny. Hi everybody. It's funny. Welcome to me. Hon precis kände att hon skulle droppa in precis när vi ser den sista klänningen. Alltså jag kom inte upp än, så jag fick hjälp av en jättetrevlig man att komma upp med sig. Jag har inget kort. Ja, nu är gud, just jag tog ju alla kort. Jag såg mest av dig, men här står ju du väldigt upptagen. Ja, det ser du väl. Du är jättefin. Tack. Varsågod. Jag håller på att visa den sista klänningen. Och nu skulle jag gå tillbaka till guldiga smycken. Alltså det är ju så fräscht. Och sen så kan man jättegärna få spraytanna sig lite innan, så blir det så här ännu mer kontrast. Det är så snyggt tycker jag. Och så antingen så kör man liksom nedsläppt, eller så kör man liksom som en liten elegant låg knut. Eller vad kallar man det här? Lite sån här snäcka typ. Svinrygg. Svinrygg. Fan det kan ju det här. Hon jobbar ju med det här, vet ni. Ja men lite så här. Sen guldiga örhängen också. Och sen en liten härlig klatsch. Kanske i en så här liten rolig färg. Kanske så att det blir någonting som händer. Men det var det, det var min lilla haul. Nu ska jag bestämma vilken av klänningen jag ska på mig. Sen ska vi åka till Dubai Mall och titta på lite fontän och sådär. Så det blir skoj och det ska ju ni få hänga med på. Så häng med. Vi har tagit oss till Dubai Mall och det är ungefär som jag kommer ihåg det. Alltså det är jättefint här precis utanför och nu ska jag försöka leta upp den här vattenshowen som är en gång varje timme. Så, antingen så har vi missat den precis med 4 minuter. Det ser ut som att folk står och väntar på den. Vi tänkte kolla på den här showen då, vattenfontänshowen, och den börjar 6 om 40 minuter, så då har vi hittat en restaurang så vi kan se den härifrån, så slipper vi så trängas bland alla människor. Och den är precis här bakom oss, så vi fick en jättebra plats. Här är det mysigt. Det är ett italienskt ställe och det är ställt in. Hinoki. Så har vi den här stora byggnaden bakom oss också som utsikt. Inte helt dåligt va? Hinoki. Vad tog du då? Jag tog ragu, taggat här. Ser jättegott ut. Ja, ah, det var det du. Vad tyckte du då Fanny? Att du är impad? Jag har aldrig mer gjort visst grejer. Någonsin. Alltså, oh thank you. Alltså den här grejen var så himla kort. Jag kommer ihåg det som att det var mycket pampigare. Men det är lite besviken. Och sen så funkar det inte musiken, så det var liksom så här helt tyst. 2 sekunder. Ja. Ja, ah, det var det. Det är en fin glittrande palm här i alla fall bakom dig. Titta vad jag hittat här. Balmain t-shirts. Och de är nedsatt pris. Så jag tänkte jag ska haffa en sån här. Den här. Så ska jag köpa en till Andreas också. Den här t-shirten ska jag köpa till Andreas. Oh. I think this one is good. Thank you. Alltså gud vilken aktuell butik. 2 stycken Balmain tröjor för 2000 kronor. Alltså så billigt. Okej, lite mer, 2200. Det är skitmycket som jag kommer. Ja, ja, jag vet. Men de här kostar ju dubbelt så mycket annars. Så jag gjorde ett kap. Jag tjänade faktiskt pengar på det här. Alltså personalen i butiken, att de är så ivriga för att hjälpa. Så man knappt. Åh nej! Oh no! Jag blir helt ivrig att kolla på. Det här är så jobbigt. Det här kommer typ inte gå. Jag har lång klänning så jag trampar. Alltså den här pinan när rulltrappan inte funkar. Det jag tänkte säga innan rulltrappan inte funkar var att personalen i butiken här är väldigt ivriga för att hjälpa dig. Så att man blir inte lämnad i mer än
typ 2 sekunder innan de bara, det här är det här, det här är det här. Så jag blir typ lite samma. Jag tycker typ att det är jobbigt att de följer efter och bara liksom så här så jäkla på. By the way, vad tycker ni om min nya Rolex? Mm. Fina. Det var lite häftiga. Vi försökte hitta en taxi hem, men det var inte lättast. Nu måste vi gå in i gallerian igen och få ta en våning neråt. Och den här gallerian är lika stor som Sverige typ. Det är typ omöjligt. Och både jag och Fanny börjar få skavsår. Kul. Men jag har fått lite shopping gjort. Det har varit en tur på Missguided. Det har varit de här 2 t-shirtarna från Balmain. Och en macka köpte jag också. Så det är bra shopping. Det var inget Cartier-armband som jag hade planerat. Precis så ringer Andreas köparen till mig istället. Tack älskling! Ja, vi börjar närma oss. Tror jag. Det känns ju som att gallerian bara fortsatte. Ni där. Alltså nu har vi fått ställa oss i världens längsta kö. Alltså de har så konstigt taxisystem här, så nu måste vi stå i kö som är typ 40 minuter lång. Och det är så varmt. Ja, nu är det så här att jag ska åka och träffa 2 vänner som finns här i Dubai. Så Fanny kommer stanna på hotellet för att hon ville ha en slappare dag bara vid poolen. Och jag är lite mer rastlös än vad hon är och jag vill gärna hitta på grejer hela tiden. Så jag har kontaktat dem. Nu ska jag åka och träffa 2 tjejer som heter Sara och Emily. De här tjejerna lärde jag känna för herrans massa år sedan i Magaluf. Så det var jättelänge sedan jag såg dem. Så det ska bli jättekul faktiskt att träffa dem. Så vi ska göra... Jag vet inte vad vi ska göra. Det ska de faktiskt få bestämma. Så jag väntar bara på att jag får ett sms om plats. Så kommer jag åka dit. Men alltså herregud, ser ni hur röd jag börjar bli? Man bara ser hur jag liksom flammar till. Jag blir helt nervös. Hej. Hej. Så, nu har jag alltså mött upp Sara och så har vi Emily där borta. Vägen, nej, jag bara filmar dig. Det är dig hon filmar. Så har vi Emily där borta och det är alltså, vi kände varandra. Alltså det här är typ 10 år sedan som vi har träffat varandra. Jag bara, hej. Titta med mig. Det är helt sjukt faktiskt. Mm. Att det var så länge sedan. Fast ändå känns det så här nu när vi ändå ses, inte så här. Nej, men det är typ, jag vet inte ens vad det är för dag. 2012, nej när är det? Det här jag tänkt på många gånger om det. Det är 2010. Nej men när jag, det var när vi var i Mallis. Med henne, jag kände henne innan. Jag har varit en gång, så aldrig hade varit i Mallis 2 gånger. Men vadå, nej men jag kände henne innan. Jag kom, var inte du, åkte ju ner. Men det var bara 2008. Jag har ingen aning. Nej, gymnasiet 2008. Oj, my god. Vi är så gamla. Jag ska skriva en report om dig. Jag får lyssna på 2 veckor. 10 dagar. Ta det lugnt, det kommer ramla av. Vi sätter dem fast löshår här. Men jag gick ju besök på dagen. Okej, jag glömde bort att berätta en sak. Igår så var jag där uppe. Det heter Penthouse och det är en populär nattklubb typ. Då kommer Lindsay Lohan in och alla vet vem Lindsay Lohan är. Och hon blev alltså utkastad och vägrade betala för sin champagneflaska. Och hon beställde in samma som vi gjorde och den kostar max 1000 svenska kronor. Då tänker man så här, Lindsay Lohan, alltså Lindsay Lohan måste ha pengar. Nej. Jag ville bara säga det innan jag glömmer bort det för att jag kom på det nu. Det är så gott. Det är helt sjukt. De bara, jag tänkte betala. Nej men sån vägs det verkligen. Ja, vi har nästan lite tur för idag är det dåligt väder ute. Det står att det ska åska i väderapparna. Det är ingen sol. Nej, det kanske är bra. Så blir lite packning gjort. Fan, jag har snott lite frukt från frukosten. Ja, kan du göra det? Det blir jättebra till Youtube. Men då kommer vi inte kunna äta de här sen. Nej okej, jag får faktiskt äta den. Nej men det här är faktiskt ganska bra att det är lite inte så soligt. För då, blir lite, då kan vi göra packning, fixa packningen. Jag kan bara klippa videon i lugn och ro och känna att jag inte missar någonting. Det löser sig. Så har vi haft tur med vädret resten av dagarna. Ja, nu håller jag på att ladda upp dagens video. Den är på 21%. Det står att det är över 1 timme och 44 minuter kvar. Så då kan jag lika gärna börja packa. Fanny har redan börjat, jätteduktig. Här ligger min kaosiga väska.
använt hälften av allt som jag packar med. Du kör i Vici, jag är cool. Men vad fan är det all of them Dennis? All the fire, fuck it, it was something to do. I'm living up in LA. Drive a sports car just for the pool. I'm a real big deal because I'm... And spend it on girls in shoes. When you step on the roller coaster. Det dåliga vädret håller i sig, så i brist på annat så blir det en liten lunch. Och vi har faktiskt hittat mycket smaskigt. Kommer ta en power bowl. Och det känns som att jag behöver lite extra power innan jag åker hem. Så glad att jag beställde den här, det ser så fräsch ut. Och fan, det tog en liten kyckling. Det ser också jättegott ut. Babykyckling. Men gud vad hemskt. Det är en babykyckling. Men gud. Okej, nu är det så här. Vi har checkat ut från hotellet och satt oss i en taxi som skulle ta oss till flygplatsen. Och när vi väl har gjort det här så får vi ett sms om att vårt plan har blivit över 5 timmar försenat. Och det som suger med det är egentligen inte förra förseningen, utan att vi hade precis checkat ut från hotellet. För vi har egentligen hotellet till imorgon till 3:00, så vi skulle kunna ha sovit på hotellet och tagit det lite lugnt. Men nu får vi istället sitta i massa timmar på flygplatsen och vi är inte säkra på att den kommer komma. När den säger att den ska komma, för att planen som ska ta oss har inte ens lyft från Sverige. För den ska komma hit och hämta oss och ta oss tillbaka. För det är snökaos hemma. Shit kul. Får se hur många såna här jag kommer svepa innan vi är ombord. Men Fanny är glad i alla fall. Alltså hon har fått en fyrkantig munk. Kan vi fokusera på det ett tag? Det är lite häftigt. Så jävla arg. Okej, nu har det gått typ 5 timmar. Nej, 4 timmar. Jag har legat och sovit i den här stolen. Och jag är så trött så att jag knappt kan öppna ögonen. Det är 2 timmar kvar. Nej, vad är klockan? Jag fattar inte ens vad jag säger. Halv 5. Halv 5. 2,5 timmar kvar innan. 2:45. 2:45 kvar innan flyget går. Som tur är så har jag som priority pass. Vi är på en lounge och kan käka och chilla här. Alltså tur det, annars har vi fått sitta ute bland alla människor. På så här trött liten stol. Men... Så, men då är jag hemma i Sverige igen. Tack snälla för att ni tittade. Jag slutade filma där vid flygplatsen för att det var så en jäkla seg flygresa. Det tog liksom dubbelt så lång tid, så nästan 12, 13, 14 timmar tog det från att vi lämnade hotellet tills vi kom tillbaka till Sverige igen. Så att, det var en riktig skitresa. Men jag är så glad att vi överhuvudtaget fick komma hem, för att vi fick höra att nästan samtliga flyg hade blivit inställda på grund av snökaoset här ute. Så verkligen jättetur, för det var bara 3 flyg som faktiskt flög och ett av de flygen var vårat. Så ja, det är skönt att vara hemma och återigen tack snälla för att ni tittade. Vi hörs igen på söndag. Ha det så bra så länge. Mm.